Tjenare, jag tänkte bjuda på en virtuell rundtur i Pig House Gym. När man kommer in, så direkt till vänster, så har vi mitt prisskåp. För att förgylla egot. Så har vi en soffa där man kan sova ruset av sig. Pantbordet. Och ett litet skrivbord. Direkt till höger har vi en motionscykel. Och längre in en toalett. Man kommer in direkt till höger har vi fina skrivbord med kabelrulle. Och två små gosiga typer med niven. Direkt till vänster har vi mitt stereosätt, en dator kopplad till en gammal stereo. Mina Captain of Crush. Kör vi hit till höger. Här kör vi Team Biceps. Hantelsättet är inte världens bästa, men där är några hantlar. Så kommer 39-orna, 50-orna, de som väger 70 kilo. Källan till vår värme här i Pig House, värmeblåsarna. Här hänger mina bänktröjor. Sådana som jag använder i dagsläge. Till följande. Så har vi husets power rack. Lite vikter här. Koffe har fixat stöd åt väggen nu så den inte går sönder den här tiden. Lite kättingar. Lite diplom från internationella tävlingar, jag vet inte om det syns. Pig House välmående blomster. Arrangemang. Den sämre av de två bänkpressarna med där oftast fettbar används. Kättingarna och en dålig stång och en liten så här gammal roddmaskin. Homer och två spräckta bänktröjor. Sen lite foton och diplom. Här har vi åtminstone fyra diplom för att jag har blivit dopingtestad. Pig House platsdrag. Lådorna som jag använder, eller som vi använder, är stångrodd eller liggande rodd. Marklyftstången. Citat att minnas. Där har man det, penisen blir längre desto mer man drar i den, så har jag sagt. Rekordlistan. ...337,5 bänkrekord. Där är min krokiga stång. En bra film det blir. Här är min bästa bänkpress. Säg hej till publiken. Inte från Silvia. Vi är dåliga idag. Plankorna. 2,5. 4,5. 7,5. Lilla 7,5.
10 och 15. Lite Viktor. Den äckliga knäböjställningen. Här har vi lite äldre bänktröjor och knäböjsdräkter och bälten och lindor. Samt uppsättningen gummiband. Stoltheterna är monsterbanden här.